fan. Men nej. Jag bara sitter här så länge, du bara fattar inte. Nej, alltså jag kan fatta inte. Stäng av ljudet på Skype. Ja, men säg till mig där, eller så stäng man. Det är ju funkt, men min data är CP. Även om jag kollar, mitt ljud är av datan. Men det kommer ändå Skype ljudet. Va? Men jag sätter mina hörlurar, smart sen. Nej, kom. Ja, nu följer jag. Fredrik. Kolla på mina på min gubbe, eller hur, har jag 4 AP? Nu kommer vi. Han var där. Jag har checkat 1000 miljarder gånger. Jag kör inte med de mastersen. Jag höjer lite, jag hör fan ingenting. They will catch me. Ja, så kanske bra. Men vad då? Ha lite från början. Är det så? Så är det. Det visste jag inte. Köra, 1, 2, 2. Men det har varit så på typ alla gubbar. Nej, det kommer till. Nu, fan. Fan, så du tar mig till det här. Nej, snabb. Jag tänkte jag också. Fan, var det någon som skrev? Nej. Ja, jag vet. Robby, 2 stycken. Ro. Ja, de har en gunglar. Spring hem. Nej, de är i busken. Vad fan är du? Jag kommer där. Jag ser det nu, men vart är den andra stunden? Jag vet inte. Det är väl 2 man får. Fan, vad bra det går. Men Lydia, nu känner jag att det går till lite mycket att vara kärm. Kärm. Lydia, nu, hur är det? Level 3 och 2. Nu slutar det mitt Skype fungera. Ja. Nu blev jag lite ledsen när jag ögade här. Vad fan var det som sa det? Fiskeflöjt! Swimming! Nej, det är sant. Jo, jag märkte det också. Hjälp mig, snabbt som saltfläsk. Kom då, ja! Come on, let's go! Men det är 2 till 2 till 2, backa, bror! Skadas. Men backa då! Fan vad cool jag är! Kom då! Ja! Det tog jag ju! Land ho! En stor applåd! Där tog jag! Se på gud alla, det är valla! Vad klarar du det? Ja! Nej! Du griper! Bara en låda! Jävla båt! Nej! Vart är han? Han är där borta!
Okej, jag kommer. You have slain an enemy. Sorry, du bara lämnar fel. Jag lät den. Nu ska vi inte vara sådana, nej. Så det här låter en käpp. Du, det är två stycken. Du, jag måste gå upp i levelet. Backa bara. Backa bro. Backa bro. Ja. Sprid den lite äckligt. Han rapar ju bara. Han har inte så mycket liv i det. Du har inte den på kullan. Nej, jag dödar honom inte på en linje. Jag är slowad. Jag har ingen damage alls. Varför tar han inte med mig? Jag är slowad. Attackera aldrig när du är i en buske, Simon. För då avslöjar att vi är två stycken. Det är bättre att vi går ut om vi vill attackera. Men nu, jag måste re-kolla. Nu dödar jag honom på en bomb. Nej. Hur är det tydligen? Jag nej. Så tower där över hela tiden. Så där. Ska äckligt komma bakifrån med himla ulti. No. Himla, alltså Simon, du säger alltså himla. Ja. Åh jävlar. Why not? Härligt talat. Den där var inte där. Det är faktiskt jättegulligt att de dödar mig hela tiden, alltså jag förstår inte. Nej, men nu ligger vi under här, vad händer? Sion, du har ju 2-2, man ser ju typ 1-1, 0-2 alltså. Jag tar inte de här själv alltså. Jag har 16 sekunder. Ej, de har hivit våra torn. Ja. 4-7! Jävla soppa! Jävla soppa! Åh, soppa! Jobba. Level up. Sara, spring. Men skämtar du, fullt liv? Ja, men de är fucking... Vad lyckas du kaxa för? Så gud, alla är det. Kom igen, häcka mina kusiner på dig. Kom igen, vi ska åka till Rikeby tisdag. De kommer ta hela 179. 179. Alla, vart är alla? Nej. Fan, stund! Den här blir där.
power kan nu komma han väl antagligen upp och döda oss båda. Det går, det går, det går. Det går det sex eller ja, det är. Vecka! Han tog min damage också. Yeah. Ja. It was the time of my life. Vad jävla är det? Vänta på mig, vänta Skit. Jag ska sova här. Hoppas du ser min face. Vem skulle dra? Där, Sara! Backa, båda två, bara. Båda två. Spring. Farm. Ja, det vet jag inte. Men hon har hon har tagit oss när den här bunken har kommit upp. Vad är dina min mest? Hello. Heter Stalo. Hello. Jag har en klass 9 och en riktig skola. Kan du skicka några på samtalet? Ja, vilka? Skicka de som inte är med. Klicka. Örkan. Ja. Han är här. Simon. Ja, hej. Renzi. Åh, nej. Alla ser att Sara hade. Montus. Svans. Men alla är ju med, vad fan är lagen på? Jag känner att det där var skitfär, jag var helt trött. Fan, nu ligger du snygg. Jag är jävla. Han har ju fan 170 armor, alltså hur lyckas man? En Thornmail i den här leveln. Han blir ju inte skadad någonting. Nu börjar de med sig där. Det har inte gått så här dåligt på länge alltså. Nej, jag håller med dig. Vad bra. Utan när vi körde mot... Där uppe! Var? Där, såg du inte att han gick där? Där han level 8. Där nere borde backa. Backa då för helvete! Du. Nej. Jag fattar inte. Fan går det här quest typ. Fan vad han springer ut. Jag vill inte. Jag vill inte köra överhuvudtaget. Och nu kommer han Fredrik, kom hjälp mig. Jag är helt död. Hjälp! Jag skojar nu, gubbar. Nej, gud. Retas inte. Även spring. Nej. Men den tar typ ett halvår att lägga. Eller åtminstone en sekund. Nej. För jag var tontad i början så jag kunde inte göra ett skit i början. Nej, men det är 3 sekunder. Bre. Det var ju långt innan som kom hjälp. No fear! Ja, men då blev jag tontad direkt. Ja, men så jävla coola har han inte. Det är så att han inte tontade mig. Nej, han inte tontade mig. Han bara tontade mig en gång. Fan, kan han vara i level 10? Hopp. Det är rakt 4 kanske. Det är halva mitt liv på en attack. Det var ett dåligt choice att köra med den här gubben. Ja, det är det också. Simon, du klarar fan det. Du klarar fan bättre själv. Va? Bomba. Inget. Hey, fire! Jag är klar med bättre, vad sa du? Jag klarar lite bättre själv. Okej, han är inte... Kör, stopp. Det är level 11 kvar. Fan, du lär sig som fan. Jävlar! Jag vinner.
Hur är mina attacker lite hopp? Hörru, Miniman, vi måste vänta. Säg du? Men ser du inte? De är på mig alldeles. Bror, kom! Ja, jag är okej, han är... Nu! Nu, kör! Töm hans liv! Snabbt! Fan! Töm hans liv. Du kan ta honom. Nej. Alltså man kan inte attackera. Man får ett stilla. Och så bara är de två stycken. Det är liksom inte bra. Det är liksom det. Jag skulle komma till. Nej, backa. Shit. Var är han på level? Your turret has been destroyed. Jag förstår. Jag heter Stavros. Jag är från Rinkeby skolan 9A. Fredrik. Skolan bara, han är. Om man kör Rammus, har man en passiv som ger en attack damage? Vi kör. Det är bara att man kör. Nu kommer han. Vi kör. Ja. Jag har inget. Jag har en klass 9 och i Rinkeby skolan. Det är en nya systemet. Döda den, ni tar den. Kom igen, Sara! Jag heter Stavros, jag har en Rinkeby skolan 9. Elias, alltså skämtan eller? Ja, men du ska se mig jävla skär. Sara, kom igen. Ja, men jag är så jävla långsamt på tillhör på allt. Alltså, jag kommer dö. Fan, ni går inte längre. Han kommer ta oss. Jag heter Stavros. Jag har en Rinkeby skolan 9. Nej, det... Jävlar, du mjukar ju honom. Jag har en skola 9A, jag heter Stavros. Vad menar man med mjukar? Jag måste visa. Ja, Flori! Åh, herregud, skär mig. Vanligt. Vart är jag? Där är jag, springsar. Jag heter Stavros. Ja. Jag heter Stavros. Jag har en skola 9A. En skola i 9A. Det laggar ju snopp. Det går inte så att klicka på chatten. Spring. Det ska vi. Jag fick en kill. Hjälp mig då. Han tar med mitt liv. Hila. Jag ska inte göra något. Jag dör. Nej, men hjälp mig. Jag kommer. Jag har en klass 9. Jag har ingen F. Jag väntade på Evelyn, men var för långt fram. Han är helt körd. Han är stilad. Fredrik, kolla min bild. Jag heter Stavros. Nej, det är inte skratt. Jävlar! Jag ska köpa en till, och sen ska jag inte köpa något mer på hela gamet. Swimmingly. Jag heter Stavro. Hjälp topp, Fredrik, vi måste ta Riven, hon börjar bli feedad. Ja, men jag får mig det. Jag fattar fortfarande inte. Men nu vill jag det. Kom. Jag är ingenting. Jag heter Stavros. Okej, jag är mest farlig. Jag har en skola i 9A. Jag har en klass i Rinkeby 9A. Jag heter Stavros. Fredrik, kom, vi tar honom. Nej, grabbar. Jag heter Stavros. Vänta, jag är död. Lila, ja, tack. Hjälp mig, jag är fortfarande där. Jag är en spring. Jag vill ha plockor. Jag tänkte ta en sug, eller? Sugmulle. Jag får starta
You have slain an enemy. Oh, eller vi kör. Min namn är Stavro. Min. Nej, jag klickar på dem även fast inte ens där. Det är det jag sa. Så Sara, vi behöver inte ens gå ner. Nu är det så att jag inte... Alltså, när jag står på dem så ser jag inte ens. Nu var det så att jag... Det blev så här. Det blev så. Ja. Nu är en perfekt bild. Jag heter Stavros. Vilken Stavros. Jag heter Malcolm. Jag heter Shakira. Ja, Hurtsson. Jag är en klass 9 och är enkel vid skolan. Är väl Lulu killa galen? Vad fan ska man göra? Ska vi gå på eller vadå? Gör något. Ja. Vad måste vi göra? Jag är här. Men hjälp till! Fan, jag dog! Så jag kunde inte göra någon attack alls. Det var 3 stycken och kunde inte ta någon. Men jag kunde inte göra någon attack. Vad jag tyckte på så sa han att jag ja, men nu vill jag dra då. Okej, det kommer 2 på topp också. Det är jag. Du kommer ändå inte kunna döda honom. Han har så jävla mycket armor. Men ofta var rädd för dig. Jag heter den Stavros. Jag har den klass 9 och är inte vid skolan. Jag uppfostrar barnen, lär dem grammatik. Jag lär dem bli vuxna. Först tyckte ni att det var lite tråkigt, sen nu har ni gått. Kolla på videon. Kanske? Jag lär dem bli vuxna. Lite ass. Ska ta den? Nej, jag fick man se hur lite jag skadade. Ska jag svara? Jag är Simon, kolla vad jag har köpt. Nej. Och chilla. Topp. Det är sådana här grejer man ska kämpa. Topp allihopa. Jag har fått 500 liv av den. Nu är det så att jag vill döda den nu. Nu tar vi det här arslet. Ta det här aset. Han springer ofta har sådär lite liv. Ja, 30 liv. Var det igen? Men dö! Det är så glasad. Jo, jag läser det precis. Han går bakom vår rygg och snackar skit. Han är verkligen kvickad. Han tänkte om. Och nu ska jag spela med de här. Men du måste förstå, Fredrik, att vi inte kör på seriöst nu. Vad sa du? Det här är bara för skoj. Det här är bara för skojs skull. Lyssna! Jag tycker också att det är kul. Det är inte så att du kör oseriöst.
Jo, det är jag. Det är inte så att jag bara, och nu måste jag få kids. Nej. Jag är level 11, hur ringer du? Jag är också level 11. Det här är bra. Ja, det här var ingen kul. Fredrik, vad hände med du var bra? Visst. Eller hur? Vad hände med du var bra? Baby, you light up my world like nobody else. Ever do you still have a good night? Smell the girl from the hotel. That one. Alltså ni får 10 spänn om ni kan döda Rammus. Vem är det? Han bygger fullt där för att döda. Vad fan är det? Kan ni inte se vad det är? Det här är lite onda. Så taunt så där vill jag säga. Okej, vad för nu? Annars jag fattar fan inte. Kolla hur lätt och lite. Jag vet vad du vill sitta då. Nej, det var jag som gjorde den. Det är överskattat att du ändå. Varför då? Nej, jag skojar. Okej, nu kör vi. Men jag skadade liksom 40 på honom. Jag skadade 40. Jag vill skriva GZ. Varför skriver du det? Jag vet inte.